Alita, chat is logging. Okej, det ska vi... Nu måste jag bara ta lite. När åker vi fram eller? Nej. Jag åker vid 46. Eller då ska jag vara... Då sitter jag på plan. Ska du flyga? Vad skönt. Ja. Men... jag har fyllt den som är fem. Jag glömde... jag tog henne en skål, jag blod. Yeah.